3249 i matte 2B och matte 2BC eller 3208 i matte 2A och 3225 i matte 2C. Jo då, I Sverige är cirka 157 mil lång och har en total area på cirka 450 000 kvadratkilometer. Är det sant att en Sverigekarta i skala 1 och 1 miljon får plats på ett av fyra papper motivera ditt svar. Ska vi titta. Eh, Okej, okay. 157 mil Omvandrar, omvandlar vi den med till kilometer. Så 10 kilometer är en mil. Så har vi kilometer nu, omvandlar vi den till meter. Så, eh, en kilometer är tusen meter. När har vi kilometer, anometer. ska vi omvandla till centimeter istället. Så hundra, nej en meter är hundra centimeter. Jag antar att det här är, pratar vi om centimeter. Okej, okay. så en mil, den försvinner, eller det blir ett och det här också. Så har vi centimeter. Nu Så har vi eh, en, fem, sju och hur många nollor har vi? Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Två, tre, fyra, fem, sex. Om vi dividerar den med en miljon, sju till sex, så får vi 157 centimeter bild alltså. Om jag skulle bara gå tillbaka där vi har räknat innan. Hoppas, nej. Det var inte det. Var har jag räknat innan? Eh, Kanske den här. Nej. Nej. Där har jag räknat innan. Det här är A4 papper som ni ser här nu. A4 papper har längden, eh, en fjärdedel här är längden en halv X. Så här har vi en halv X. Här är min X förut. Om ni kommer ihåg det. Så här jag en halv multiplicerar med 594. Så får jag en, en A4 papper här 594 594 dividerar med 2. 594 dividerat med 2. Så får vi 297 mm. Som jag går tillbaka där vi har, vi har varit nu då. Där vi är. Eh, på en sida är fem, 297 långsida på en A4. A4 papper har långsida Tvånderhett millimeter. Och det är 29,7 centimeter. Och då kan man inte sätta in 157 centimeter där i den här. Om skalan kanske är mindre, men just nu i den skala som du, vi har fått, det går inte. Så svaret är nej.